Buen Jonas y Dina. Jobba svepen nu. Runt där, in där i den garden. Jobba ut benet där, Jonas. Nej, Jonas, super power. The must run it to fun. John, the grease on my head, this will be my last game. Come here, Jonas! Come here, Jonas! Come here, Jonas! Kämpa på nu då! Kom igen! Jobba lite! Jobba svepen under för nu! Jobba svepen! Jobba då, Jonas! Kom igen! Jonas! Klick först, Jonas! Klick först upp! Då ja! Fortsätt där! Där ja, Jonas! Fortsätt! Ja igen. Där är du. Runt nu. Kom igen nu, Jonas, kämpa på. Runt. Kom igen, Jonas. Du vinner. Du vet vad du kan. Kom igen. Kom igen, Jonas. Där ja. 82 kilo. Ja, massa ett utstånd från Hilton från Kenny. Runt där, Jonas. Kom igen, Jonas. Kom igen nu, Jonas! Ja, Jonas! Jobba där bra, Jonas! Kan du? Lägg ut armarna! Sätt upp nu! Låt den upp! Sätt upp! Tryck i magen! Tryck i magen! Raka armar! Raka armar i bröstet! Raka armar i bröstet! Sitt upp! Kom igen nu, Jonas! Kämpa på! Så ja! Sitt var där, Jonas! Bra, Jonas! Samma sak igen! Passera, Jonas! Jonas, man till scenen. Bra, Jonas!
Ta garden, ta garden! Stäng garden, stäng garden! Stäng garden, Jonas! Stäng garden, Jonas! Ja! Nej, fick han poäng då? Han fick fördel för något. Nu fick han poäng. Han fick poäng för poäng. Hur var det? För att Jonas hette tillbaka.